Trädgård. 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 Äpple. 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 Sax. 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 Zoo. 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 Blåsa. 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 Fånga. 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 Meddelande. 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 Tumme. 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 Smutsig. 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 Läsa. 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 Trädgård. Trädgård. Äpple. Äpple. Sax. Sax. Zoo. Zoo. Blåsa. Blåsa. Fånga. Fånga. Meddelande. Meddelande. Tumme. Tumme. Smutsig. Smutsig. Läsa. Läsa. Armbåge. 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 Anteckningsbok. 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 Golv. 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 Flyga. Flyga. Flyga.
flyga, mage, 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 leva, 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 fattig, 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 molning, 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 stå, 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 bro, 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 armbåge, armbåge, anteckningsbok, anteckningsbok, golv, golv, flyga, flyga, mage, mage, leva, leva, fattig, fattig, molning, molning, stå, stå, bro, bro, sova, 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 tror, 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 både, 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 lögn, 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 borsta, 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 kläder, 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 skal, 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 studerande, studerande,
Studerande. Studerande. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ge. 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 Sova. Sova. Tror. Tror. Både. Både. Lögn. Lögn. Borsta. Borsta. Kläder. Kläder. Skal. Skal. Studerande. Studerande. Skaffa sig. Skaffa sig. Ge. Ge. Gammal. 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 Närvarande. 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 Tandläkare. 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 Mjölk. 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 Jobb. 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 Vegetabiliska. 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 Rösta. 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 Resa. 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 Väder. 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 Tillbaka. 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 Gammal. Gammal. Närvarande. Närvarande. Tandläkare.
Tandläkare. Mjölk. Mjölk. Jobb. Jobb. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Rösta. Rösta. Resa. Resa. Väder. Väder. Tillbaka. Tillbaka. Hård. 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 Dröm. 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 Dö. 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 Polis. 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 Ben. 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 Hoppa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Älskling. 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 Skrika. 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 Tala. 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 Hård. Hård. Dröm. Dröm. Dö. Dö. Polis. Polis. Ben. Ben. Hoppa. Hoppa. Tvärs över. Tvärs över. Älskling. Älskling. Skrika. Skrika. Tala. Tala.
Sylt. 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 Sur. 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 Passera. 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 Komma. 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 Simma. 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 Höger. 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 Hata. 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 Knä. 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 Äta. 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 Anka. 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 Sylt. Sylt. Sur. Sur. Passera. Passera. Komma. Komma. Simma. Simma. Höger. Höger. Hata. Hata. Knä. Knä. Äta. Äta. Anka. Anka. Tärningar. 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 Hund. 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 Blomma. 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 Gym. Gym. Gym.
Gym. Mynt. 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 Hög. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Håll. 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 Sitta. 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 Stor. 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 Tärningar. Tärningar. Hund. Hund. Blomma. Blomma. Gym. Gym. Mynt. Mynt. Hög. Hög. Stanna kvar. Stanna kvar. Håll. Håll. Sitta. Sitta. Stor. Stor. Barberar. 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 Färsk. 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 Fisk. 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 Räkna. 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 Varm. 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 Schema. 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 Inbjudan. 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 Rök. Rök.
Rök. Rök. Måla. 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 Behöver. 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 Barberar. Barberar. Färsk. Färsk. Fisk. Fisk. Räkna. Räkna. Varm. Varm. Schema. Schema. Inbjudan. Inbjudan. Rök. Rök. Måla. Måla. Behöver. Behöver. Tunn. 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 Igen. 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 Post. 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 Dörr. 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 Ljuv. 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 Sköldpadda. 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 Ton. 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 Torr. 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 Bära. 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 Låna. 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 Tunn. Tunn. Igen. Igen. Post.
Post. Dörr. Dörr. Ljuv. Ljuv. Sköldpadda. Sköldpadda. Ton. Ton. Torr. Torr. Bära. Bära. Låna. Låna. Kör. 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 Förmögenhet. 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 Peppar. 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 Gul. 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 Mot. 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 Tryck. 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 Bröst. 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 Myra. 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 Betala. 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 Ut. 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 Kör. Kör. Förmögenhet. Förmögenhet. Peppar. Peppar. Gul. Gul. Mot. Mot. Tryck. Tryck. Bröst. Bröst. Myra. Myra. Betala. Betala. Ut. Ut.
dotter, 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 dotter. Läsa, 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 läsa. Byxor, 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 byxor. Sjunga, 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 sjunga. Seger, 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 seger. Öra, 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 öra. Tvätta, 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 tvätta. Förlåt, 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 förlåt. Tå, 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 tå. Växla, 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 växla. Dotter, dotter. Läsa, läsa. Byxor, byxor. Sjunga, sjunga. Seger, seger. Öra, öra. Tvätta, tvätta. Förlåt, förlåt. Tå, tå. Växla, växla. Flytta, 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 flytta. I, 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 i. Bakåt, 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 bakåt. Öga, öga, öga,
öga, arm, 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 fot, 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 hjälte, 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 hjälte. Nu. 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 Slips. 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 Döda. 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 Flytta. Flytta. I. I. Bakåt. Bakåt. Öga. Öga. Arm. Arm. Fot. Fot. Hjälte. Hjälte. Nu. Nu. Slips. Slips. Döda. Döda. Spela. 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 Middag. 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 Bild. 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 Delfin. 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 Resten. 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 Penna. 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 Avsluta. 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 Prova. Prova.
Prova. Prova. Bakom. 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 Ensam. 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 Spela. Spela. Middag. Middag. Bild. Bild. Delfin. Delfin. Resten. Resten. Penna. Penna. Avsluta. Avsluta. Prova. Prova. Bakom. Bakom. Ensam. Ensam. Steg. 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 Glädje. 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 Hjälp. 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 Sjuk. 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 Gris. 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 Tillsammans. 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 Ön. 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 Skrivbord. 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 Skjorta. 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 Kanin. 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 Steg. Steg. Glädje. Glädje. Hjälp.
Hjälp. Sjuk. Sjuk. Gris. Gris. Tillsammans. Tillsammans. Ön. Ön. Skrivbord. Skrivbord. Skjorta. Skjorta. Kanin. Kanin. Rädsla. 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 Kjol. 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 Familj. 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 Ris. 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 Färg. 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 Dansa. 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 Långsam. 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 Fängelse. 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 Springa. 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 Botten. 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 Rädsla. Rädsla. Kjol. Kjol. Familj. Familj. Ris. Ris. Färg. Färg. Dansa. Dansa. Långsam. Långsam. Fängelse. Fängelse. Springa. Springa. Botten. Botten.
Falla. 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 Kniv. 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 Hatt. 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 Lektion. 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 B. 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 Häst. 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 Svag. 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 Kyckling. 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 Fråga. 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 Cykel. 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 Falla. Falla. Kniv. Kniv. Hatt. Hatt. Lektion. Lektion. B. B. Häst. Häst. Svag. Svag. Kyckling. Kyckling. Fråga. Fråga. Cykel. Cykel. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. På. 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 Chef. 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 Besök. Besök. Besök.
Besök. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Katt. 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 Ful. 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 Brun. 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 Galen. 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 Tacka. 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 Känna till. Känna till. På. På. Chef. Chef. Besök. Besök. Använda sig av. Använda sig av. Katt. Katt. Ful. Ful. Brun. Brun. Galen. Galen. Tacka. Tacka. Farbror. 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 Levande. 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 Kärlek. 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 Dal. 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 Tidigt. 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 Näsa. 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 Bära. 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 Koka upp. Koka upp.
Koka upp. Koka upp. Blod. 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 Skära. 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 Farbror. Farbror. Levande. Levande. Kärlek. Kärlek. Dal. Dal. Tidigt. Tidigt. Näsa. Näsa. Bära. Bära. Koka upp. Koka upp. Blod. Blod. Skära. Skära. Mycket. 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 Go. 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 Vatten. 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 Mun. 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 Snabbt. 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 Sälja. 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 Lejon. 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 Samla. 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 Vakt. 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 Växa. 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 Mycket. Mycket. Gå. Gå. Vatten.
Vatten. Mun. Mun. Snabbt. Snabbt. Sälja. Sälja. Lejon. Lejon. Samla. Samla. Vakt. Vakt. Växa. Växa. Billig. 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 Prata. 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 Törstig. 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 Fylla. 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 Punkt. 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 Måltid. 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 Kropp. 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 Stolthet. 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 Arg. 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 Innan. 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 Billig. Billig. Prata. Prata. Törstig. Törstig. Fylla. Fylla. Punkt. Punkt. Måltid. Måltid. Kropp. Kropp. Stolthet. Stolthet. Arg. Arg. Innan. Innan.
par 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 ägg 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 brandman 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 tycka om tycka om tycka om tycka om får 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 ung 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 mus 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 köpa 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 vilja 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 nötkött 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 par par ägg ägg brandman brandman tycka om får får ung ung mus mus köpa köpa vilja vilja nötkött nötkött strumpor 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 fotboll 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 tjock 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 gaffel gaffel gaffel
Gaffel. Björn. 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 Bra. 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 Get. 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 Runt. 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 Baseball. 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 Mor. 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 Strumpor. Strumpor. Fotboll. Fotboll. Tjock. Tjock. Gaffel. Gaffel. Björn. Björn. Bra. Bra. Get. Get. Runt. Runt. Baseball. Baseball. Mor. Mor. Steka. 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 Svart. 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 Bröd. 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 Hål. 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 Lärare. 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 Stövlar. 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 Bok. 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 Ledsen. Ledsen.
Ledsen. Ledsen. Runda. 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 Läkare. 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 Steka. Steka. Svart. Svart. Bröd. Bröd. Hål. Hål. Lärare. Lärare. Stövlar. Stövlar. Bok. Bok. Ledsen. Ledsen. Runda. Runda. Läkare. Läkare. Frånvarande. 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 Kort. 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 Förstå. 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 Baka. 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 Enorm. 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 Söt. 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 Mat. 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 Ursäkt. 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 Sluta. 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 Lim. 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 Frånvarande. Frånvarande. Kort. Kort. Förstå.
Förstå. Baka. Baka. Enorm. Enorm. Söt. Söt. Mat. Mat. Ursäkt. Ursäkt. Sluta. Sluta. Lim. Lim. Vänta. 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 Beröm. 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 Fabrik. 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 Kontanter. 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 Hitta. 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 Lyssna. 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 Jaga. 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 Skriva. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kust. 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 Vänta. Vänta. Beröm. Beröm. Fabrik. Fabrik. Kontanter. Kontanter. Hitta. Hitta. Lyssna. Lyssna. Jaga. Jaga. Skriva. Skriva. Njut av. Njut av. Kust. Kust.
Elefant. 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 Ringa. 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 Bomba. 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 Mormor. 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 Dyr. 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 Nacke. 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 Svår. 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 Lära. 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 Dryck. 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 Mygga. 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 Elefant. Elefant. Ringa. Ringa. Bomba. Bomba. Mormor. Mormor. Dyr. Dyr. Nacke. Nacke. Svår. Svår. Lära. Lära. Dryck. Dryck. Mygga. Mygga. Kök. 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 Äta. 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 Vild. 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 Blå. Blå. Blå.
blå, blåsigt, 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 blåsigt. Ring upp, ring upp, ring upp, ring upp. Kontrollera, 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 kontrollera. Leende, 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 leende. Muskel, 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 muskel. Anlända, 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 anlända. Kök, kök. Äta, äta. Vild, vild. Blå, blå. Blåsigt, blåsigt. Ring upp, ring upp. Kontrollera, kontrollera. Leende, leende. Muskel, muskel. Anlända, anlända. Göra, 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 göra. Stark, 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 stark. Hacka, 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 hacka. Skicka, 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 skicka. Fröken, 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 fröken. Potatis, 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 potatis. Dra, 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 dra. Moster, moster,
Moster. Moster. Gråta. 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 Se. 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 Göra. Göra. Stark. Stark. Hacka. Hacka. Skicka. Skicka. Fröken. Fröken. Potatis. Potatis. Dra. Dra. Moster. Moster. Gråta. Gråta. Se. Se. Lilla. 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 Hoppas. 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 Socker. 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 Plocka. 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 Klar. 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 Klocka. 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 Följ. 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 Frukost. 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 Hud. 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 Tallrik. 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 Lilla. Lilla. Hoppas. Hoppas. Socker.
Böcker. Plocka. Plocka. Klar. Klar. Klocka. Klocka. Följ. Följ. Frukost. Frukost. Hud. Hud. Tallrik. Tallrik. Grön. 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 Promenad. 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 Träffa. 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 Små. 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 Lätt. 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 Oroa. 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 Suddgummi. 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 Godis. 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 Orm. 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 Vän. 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 Grön. Grön. Promenad. Promenad. Träffa. Träffa. Små. Små. Lätt. Lätt. Oroa. Oroa. Suddgummi. Suddgummi. Godis. Godis. Orm. Orm. Vän. Vän.
Väska. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Volleyboll. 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 Fläsk. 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 Minne. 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 Tå. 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 Kvinna. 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 Axel. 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 Våt. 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 Kall. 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 Väska. Väska. Lära sig. Lära sig. Volleyboll. Volleyboll. Fläsk. Fläsk. Minne. Minne. Tå. Tå. Kvinna. Kvinna. Axel. Axel. Våt. Våt. Kall. Kall. Bra. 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 Ha. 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 Linjal. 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 Skede. Skede. Skede.
Skede. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Gå. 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 Ansikte. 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 Gruta. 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 Drake. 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 Skratt. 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 Bra. Bra. Ha. Ha. Linjal. Linjal. Skede. Skede. Kolla på. Kolla på. Gå. Gå. Ansikte. Ansikte. Gruta. Gruta. Drake. Drake. Skratt. Skratt. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Häftigt. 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 Sjuksköterska. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Jacka. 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 Av. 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 Groda. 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 Nej. Nej.
ny, ny, har på sig, har på sig, har på sig, har på sig, rena, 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 gifta sig, gifta sig, häftigt, häftigt, sjuksköterska, sjuksköterska, ha kvar, ha kvar, jacka, jacka, av, av, groda, groda, ny, ny, har på sig, har på sig, rena, rena, stol, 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 göra, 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 lång, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, ner, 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 snabb, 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 sätta, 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 tand, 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 mode, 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 stol, stol, göra, göra, lång,
Lång. Ha sönder. Ha sönder. Ner. Ner. Snabb. Snabb. Kock. Kock. Sätta. Sätta. Tand. Tand. Modig. Modig. Hungrig. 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 Skog. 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 Djur. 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 Räv. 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 Fjäril. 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 Hemlighet. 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 Farfar. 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 Dålig. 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 Klassrum. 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 Smörgås. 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 Hungrig. Hungrig. Skog. Skog. Djur. Djur. Räv. Räv. Fjäril. Fjäril. Hemlighet. Hemlighet. Farfar. Farfar. Dålig. Dålig. Klassrum. Klassrum. Smörgås. Smörgås.
Gråa. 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 Efter. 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 Låg. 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 Studie. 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 Säga. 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 Byta. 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 Mänsklig. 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 Examen. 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 Sväng. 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 Brorsan. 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 Gråa. Gråa. Efter. Efter. Låg. Låg. Studie. Studie. Säga. Säga. Byta. Byta. Mänsklig. Mänsklig. Examen. Examen. Sväng. Sväng. Brorsan. Brorsan.